Okay, I boom, the document in hit. Para. Jag har para. Para. Inga nada. Jag har para. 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 Jag har para. Gå till banken. Para där. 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 ÖoB affär. Para där. Jag har pengar på mitt konto. Alla vet det står pengar på mitt konto. Har jag snygga bilar eller Gucci? Bitches, droger, genusi. Köpa hamburgare, jag har para. Köpa köttbullar, jag har pengar. Köpa bitches, jag har para. Köpa chips, pengar, pengar, pengar.